kilo. Där jag och Nils sa testa att spruta mig själv med ansiktet med en sån här. Och det iskat ut och vik. Jag är helt dum i huvudet. Men i alla fall. Ja, jag har en liten spej här som ni kanske ser. Nu har jag spruta rakt i ansiktet. Okej, vi kör igen. Jag kör ända tills jag inte har kommit. Ja. Då kör vi nästa runda. Okej. Nu ska jag spela på igen. Fast lite i ögat kanske. Nej, nu måste jag svara lite. Om jag skjuter i munnen då. Alltså sorry för det där, men alltså det här var ju... Alltså, jag skakar lite seriöst och själv. Men jag vet inte hur länge jag tänkte spela in, men... Alltså kolla min tröja. Alltså jag skakar på... Alltså jag får inte skakar, alltså. Jag får panik. Alltså jag skakar på riktigt. Det var så inte dum idé att göra det här, men... Gör aldrig här hemma, okej? Vad det gör ont i mitt hjärta, och fy sjutton. Kanske någon som inte... Jag kommer göra bättre videos. Det här var typ den sämsta video som någonsin har funnits. Men... Om ni tycker det här var bra så prenumerera. Och hej då!